Hej och välkomna tillbaka till min masterclass om hotspot onboarding. Den här är video nummer 6 och vi har redan gick igenom den första delen. Det var en PowerPoint-presentation där jag gick igenom de grundläggande begrepp. Sen vi gick igenom inställningar, allt som gäller företagskonto, så dina egna inställningar. Som det var först och främst preferenser, kontouppsättning, datahantering och vertik. Och i den här videon vi kommer att gå igenom kontakter. Senare vi kommer att gå igenom konversationer, marknadsföring, försäljning, tjänster, automatisering och reporting. Alla dessa delarna är en del av själva plattformen. De första två sektionerna som finns här, kontakter och konversationen, det är en del, en viktig del av våra CRM-plattform. Och sen kommer de andra vertik som det är marknadsföring, försäljning, tjänster, automatisering och rapport. Det finns också en extra del som man kan alltid beställa eller i så fall köpa från Hotspot, det är e-commerce hubs. Som är fullständigt inriktade till de som har e-handel. I så fall. För att komma igång direkt, vi kommer in direkt på kontakter. Vad är en kontakt? Vi gick igenom redan på den i vår första delen av presentationen. Där en kontakt ofta är en person som jobbar i ett företag. Och sen, tanken med den är att det ska finnas en sån affärsmöjlighet med andra företag. Antingen det är B2B eller B2C. En kontakt i sig, det är en del av data. Så vi klickar i den. Där vi ska se ut, till exempel lite så här. Vi ska se deras namn, deras e-postadress, telefonnummer, kontaktägare och så vidare. Allt det beror på vilka är våra behov som företag. Som ni ser ut, den här är egentligen lite som en Google Sheet. Där vi kan se olika kolumner och varje kolumn har sitt information gällande den här kontakten. Här, den som vi kan göra och vi kan se direkt om vi vill till exempel se mina egna kontakter, inte tillledare kontakter eller vi kan lägga till två kolumner till här i våras bi. En annan sak som vi kan göra är att alltid kunna redigera hur det ser ut. Den här vi och våra kontakter som till exempel genom att redigera kolumner och så enkelt det är att bara lägga till den informationen vi vill se i våra vi eller om det finns alldeles för många vi kan också ta bort men det finns några som är standard eller på default med våra plattformar som det är e-post, telefonnummer, kontaktägare, ni ser här. Ah, man kan ta bort egentligen. Jag trodde att de var fasta här. Så man kan alltid ta bort. Det enda som det är default, det är namn. Därför vi kan inte få möjligheten att bara ta bort den. Så i så fall, så här vi kan se vad är det som vi kan lägga till eller ta bort utifrån våra behov. Som sagt, som företag. Eller ta bort alla kolumner och vi håller bara namn. Jag ska lägga... Bara till exempel e-postadress, det är alltid viktigt, telefonnummer, telefonnummer. Sen vilket, om det skulle vara så att jag har olika kontakter och jag har ett företag som säljer global, så jag skulle gärna också till exempel var de kommer ifrån. Var kommer ifrån mina kontakter, så sen jag kan skapa målinriktade listor om det är så att jag sätter igång en kampanj. Okej? Så vi ska lägga så här namn, efternamn. Jag vill ha efternamn. Här. Så jag kan också göra lite ordning här precis som jag vill. Kontaktpost. Okej, telefonnummer. E-postadress. E-post aquí, ya, yeah. So we can tap bort den här,
Och sen kontaktägare. Ägare. Ägare. Här. Okej. Tillämpa. Super. Så nu kan jag se här att det finns efternamn, telefonnummer, e-post, kontaktägare. Just nu jag har ingenting här eftersom de två kontakter som jag har, det är två kontakter som jag får hela standard från plattformen. Bara för att man kan se hur detta funkar. Vad händer om, eller kanske frågan skulle vara, okej, på vilket sätt jag kan lägga in en kontakt? Jag kan göra genom att importera en hel lista av kontakter. Det kommer vi att göra. Eller jag kan skapa en kontakt manuell. Så vi gör så här, skapa kontakt manuell. Och en kontakt, det finns en regel. Och det är någonting som jag vill just nu lyfta fram eftersom det finns många företag som gör den här misstag. Varje kontakt måste ha en e-postadress. Och varför det blir så här? Eftersom om det finns ingen e-postadress, det blir en, så att det verkligen det blir en stor risk att det ska bli duplicerade kontakter och sen företag. Och sen det är omöjligt att koppla in kontakter med de företag de jobbar med. Så det blir en hel kaos. Så jag rekommenderar att varje kontakt måste ha sin e-postadress. På det här sättet man håller våras databas rent och då kan man verkligen bearbeta med det. Så först jag ska lägga in en kontakt som är fake. Som det är jag. Efternamn González. Och sen vi gör kontaktägare. Det är den här konto fake som jag har gjort. Wishes of Sweden. Good Wishes of Sweden. Jobbtitel. Jag kan inte. Jag har inte den här informationen. Vi kunde göra som CRM specialist. Sen telefonnummer. Så vi kan göra här. 72 923 5010. Super. Och sen i vilken punkt av våras life cycle fas de befinner sig just nu. Vi pratar om kontakten. Så jag kan klicka. Det är faktiskt en potentiell kund. Och sen jag kan klicka om det är ett nytt potentiell kund. Eller en öppen, pågående, öppnat avtal och så vidare. Jag kan klicka på nytt. Och sen den de sista delen. Jag måste också klicka om den här är berättiga intresse som en kundprospekt eller berättiga intresse av annat. Varför? Eftersom man kan också till exempel inte tillämpligt. Man kommer att skicka information så man måste vara berättiga att få det, att de ska få den typen av information. Därför de måste vara marketing leads. Så jag ska klicka som berättiga intresse, kundprospekt, potentiell kund. Skapa. Och när vi skapar våras kontakt, Hotspot skickar oss direkt till våras profil. Så den profil som vi har skapat. Och vi kommer att se tre olika kolumner. Den första kolumn, det är alla egenskaper som är gällande våras kontakt. Man ser här Virginia González, det är en specialist, CRM-specialist, den här är egentligen en fake Gmail, i så fall får ni vet. Och sen vi har telefonnummer, allt som är inriktat till själva kontakten i sig, okej? Okay? Sen vi har den andra kolumn som finns här, det kommer att visa oss alla aktiviteter som finns runt omkring den här kontakten. Och en bra sak som det, vad ska hända här, vi kommer att se till exempel alla samtal som vi har gjort och de har gjort till oss. Alla meddelande, alla till exempel sms, e-postadress eller e-postmeddelande, förlåt. Så allt som gäller, alla aktiviteter som handlar om våras kontakt, vi kommer att se
just här. Och sen den tredje delen, en riktigt viktig del, det är alla associerade konto. Det vill säga alla konto eller alla saker som vi vill koppla in till våras kontakt. Det vill säga företag. Företag, vi vill till exempel veta i vilka företag den här kontakten jobbar. Och vi vill veta till exempel vilket affärsavtal den här personen har just nu, om det finns. Om det finns någon typ av supportarande. Så vi vill associera allt som är relevant med den här kontakten. Så bara för att sammanfatta, första delen, det är egenskaper som är inkopplade med våras kontakt. Andra delen, det är alla aktiviteter, alla händelser som handlar om våras kontakt som kan hjälpa oss att förstå i vilket till exempel punkt av våras kundresan de är just nu. Och den tredje delen, det är alla konton som är associerade och måste bli associerade med våras kontakt. Vad kan man också göra här? Man kan lägga till associerade konton till exempel. Eller man kan lägga till också här egenskaper. Varför ska man göra den? Det beror på vad är exakt den som ditt företag gör. Och vad är det viktigt för dig som företagare att se när du klickar på din kontakt. Det vill säga om det finns några företag som använder egna egenskaper för att filtrera era potentiella kunder just från den punkten där de gör en sån registrering i en formulär där de kan välja mellan olika egenskaper. På det här sättet vi klistrar in när de väljer till exempel jag är en som HR ansvarig. Okej, så det klistras in en etikett vilket gör att sen antingen det skickas en notifikation till våra säljteamet för att följa upp och kolla att vi verkligen följer upp och inte missa den här potentiella kund. Det kan vara en hot lead. Eller om det skulle vara ett företag som har, som våras mål är att komma fram till de företag som har mer än 100-150 anställda. Då, när vi får den typen av information, då kommer en notifikation direkt till våras säljteamet. Och sen, vi kommer att sätta in dem direkt till en workflow till exempel. Det kunde vara varför man vill skapa egna egenskaperna och varför man vill egentligen se i själva vi här i våras profil. Sen vi har företag. Företag funkar precis likadant. Man har samma vi här. Man kommer att få alla egenskaper till själva företaget, aktiviteter och alla associerade konto som man vill inkoppla med den här företaget. Som till exempel, jag vill att veta egentligen alla kontakter som jobbar till den här, i den här företaget. Så jag bara lägger till. Och du kan tänka nu, Virginia, men måste jag göra den här manuellt? Ja, det måste du göra. Och därför, allt som gäller att sätta upp våra plattform, man måste göra från första början och försöka göra med på rätt sätt så allt blir lättare senare. Att följa upp, att skapa workflow, automatisering, och man ska göra en bra scoring. Allt handlar om att börja med rätt fot. Alltid, jag tycker alltid så. Och därför, jag alltid påpekar de vanligaste misstag som till exempel att lägga in ett företag utan en domain. Så då börjar man börjar fel på första början. Från första början, förlåt. Så verkligen, så man måste, det finns en regel här. Företag måste ha alltid sin domain. Och sen, om man ska importera information, den här, om man importerar kontakter, kontakter måste ha sin e-postadress. Så sen det blir lättare för oss att associera dem
på ett rätt sätt. Så man kan se sen, okej, okay, de som jobbar, som har den här e-postadress, jobbar till Tarot Mystico till exempel. Då kan man också lägga till olika egenskaper. Ja, samma precis likadant med de egenskaper som är inriktade till företag. Till exempel, när vi började den här presentationen, vi pratade om olika, fyra olika objekt. Det finns en och flera, men jag har lyft fram fyra eftersom jag tycker att det är de som är viktigast för att kunna sätta in på bästa sätt vår plattform. Och det är kontakter, företag, deals och tickets. Varje objekt har sina egna egenskaper. Och varje egenskap måste visa en specifik information av den här objekten. Så till exempel, en kontakt, sin egenskap gällande mail, det ska vara e-postadress. Och en sån egenskap till företag, det ska vara domännamn, till exempel. För ett kontakt, en egenskap, det är jobbtitel. För ett företag, det ska bli kanske antal av arbetare eller anställda. Så på det här sättet man måste tänka, egenskaper måste handla om den specifika objekten. Eftersom tanken är att vi ska kunna, utifrån all den här informationen, vi ska förstå våra kundens beteende, intresse och hur vi kan egentligen komma fram med den rätt information i deras rätt tid. Okay? Så därför man gör all den här. Och såklart gör man på den, all den här på rätt sätt så man skapar lojalitet. Nöjda kunder som kan prata med oss som företag. Man kan lägga in samma som man gjorde med kontakter, extra egenskaper, man kan också ta bort, man kan skapa egna. Okej? Okay? Sen, en annan fråga är, okej okay, Virginia, men hur jag gör om jag har använt till exempel en annan leverantör och har redan min lista, förlåt, och sen jag vill sätta in all den här data, så måste jag göra en för en. Nej, det måste du inte göra. Du kan importera en hel lista. Du kan också synkronisera hotspot med en annan leverantör som till exempel MailChimp. Och där du kan samla in all data här. Men som sagt, den som jag alltid rekommenderar är att först rensa din data innan att du importerar hit. Så allt varje fält ska ha en specifik information. Namn med namn. Efternamn med alla efternamn. Så inte namn och sen namn och efternamn i fältet, i samma fält. Nej. Man måste göra alltid bra från början. Och sen såklart, då därför man pratar om listor. Listor är ett sätt att gruppera och sätta ihop en viss grupp till en viss målgrupp. Till exempel. Jag har en e-handel som säljer globalt och vill sätta upp en kampanj som inriktar sig bara till de som bor i USA. Så jag skapar en inriktad lista bara till dessa som bor i USA. På det här sättet då kan man göra. Man kan göra olika typer av listor, men den som jag rekommenderar är att inte skapa listor för att skapa, utan skapa listor med ett mål. Eftersom det finns några företag som har 500 listor och de har absolut ingen aning varför de använder dessa listor. De bara skapar och skapar. Sen det blir full med skräp. Så man måste försöka hålla allt rent. Och man måste också ha ett bra mål från första början. Vad är det den som man vill uppnå med själva plattformen? Vilken typ av strategi du har just nu för att uppnå dina mål? Så på det här sättet så det blir lite lättare att sätta igång. Så vi skapar listor. Vi kommer in på listor. Och att skapa en lista det är superlätt egentligen. Så det gäller att skapa lista.
Och det finns tre olika alternativ. Kontaktbaserat, företagsbaserat, avtalbaserat. De flesta använder kontaktbaserat. De som jobbar B2B använder företagsbaserat. Men det allt beror på vad du säljer och hur i till vem du säljer helt enkelt. Vi ska klicka, vi ska först komma och jag ska bara radera dem. För att det ska bli rent från första början. Och sen skapa lista. Vi gör en lista kontaktbaserat. Och sen kontaktbaserat test 1. Och det finns två typer av listor som man kan skapa. Till exempel här ni ser aktiv lista från 0 till 10 används. Eller statisk lista från 0 till 1000 används. Vad menar man med aktiv och statisk lista? En aktiv lista, det uppdaterar sig utifrån all information man får från den här kontakten, för varje kontakt. Medan en statisk lista, det är en lista som rör sig inte, som inte uppdaterar sig, som bara samlar in och behåller samma information som har från första början. Så nu vi skapar en sån typ av lista. Först, vi ska skapa en lista där det finns egentligen en statisk lista som bara ska samla in alla utan någon typ av intresse. Och det man gör nästan, och sen man sparar lista. Och jag säger här, okej, då jag har helt tomt. Ja, men eftersom vi har inga kontakter just nu, vi har bara två kontakter på default. Så vi kommer upp och vi kommer in på kontakter. Den som vi ska göra, antingen vi kan importera en lista här direkt. Och sen vi har starta en import. Ser. Vi har tre olika alternativ. Importera fil från datorn. Importera som en opt-out-lista. Och upprepa en tidigare import. Den här, som sagt, det är den som är statisk. En opt-out-lista. Så det är egentligen diskvalificerade, som vi ska inte kunna skicka någon typ av information eftersom vi måste bli berättigade att kunna skicka mejl till dessa kontakter. Så jag tar den först, så här. Eller kanske jag tar direkt importera från datorn. En fil. Jag behöver bara en fil. Om det skulle vara flera filer associeringar, det skulle byta flera. Här det kommer den största misstag man gör. Om man säger här, okej, jag har ett objekt eller flera objekt. Då man kan komma in, till exempel. Virginia. Och man har en sån fake-lista. Man säger namn, efternamn, telefonnummer och e-postadress. Man säger okej, jag har flera objekt. Nej. Du har flera egenskaper inom en enda objekt som är kontakter. Varje fält har en specifik information som vi kallar inom hotspot properties. Eller egenskaper. Egenskaper som visar en specifik information gällande den här kontakten. När vi skulle säga att det är flera objekt då. När till exempel vi har kontakter, alla egenskaper av kontakter och vi har också egenskaper av företaget. Till exempel Alice Andersson, telefonnummer, e-postadress, domain name, företag, name och så vidare. På det här sättet man tänker, okej, man har två olika objekt med olika egenskaper. Så jag hoppas att det blir tydligt den här delen därför annars då det blir fel från första början. Så jag kommer att download, det blir fake-lista 9. Och det måste vara i en CSV-format. Okej. Jag hoppas att det blir någonstans. Vi kan se. Och sen vi kommer vidare till våras konto.
Okej, okay. Och vi väljer här ett objekt. Vi kan välja såklart, men detta är ett objekt av kontakt, inte företag. Och sen vi väljer en fil. Sen den här det heter fake lista 9. Det är perfekt. Sen vi har en till möjlighet att rätta till. Här vi kommer att säga skapa och uppdatera. Eller endast befintliga kontakter. Vi gör uppdatera endast befintliga kontakter. Det kommer att bli då svenska. Vi kommer att se. Och här till exempel säger, okej, okay, vad är detta egentligen? Namn? Är det rätt? Det är inte rätt. Det är inte rätt skrivet, kram. Ja, det är rätt. Så vi kan titta här då, kontaktegenskaper. Och sen vi letar efter förnamn. Det heter den här. Okej, okay, vi får se här. Så, här. Så istället för bara namn, därför det hittas inte den här egenskap, så det kallar inom själva plattformen för namn. Så det ska bli rätt. Och sen, man ser här, allt blir grönt. E-post, telefonnummer, efternamn och namn. Det är rätt. Och sen man klickar för att komma vidare. Sen här, hur man ska importera den här, man kan ändra. Till exempel, jag vill lägga så här. Och skapa lista från den här importen. Okej? Okay? Och sen berättiga intresse, kunskapsaspekt. Och man kan göra inte tillämpligt. Fritt lämna samtycke från kontakt. Jag kommer att göra. Okej, vi tar den. Och sen, vi klickar vidare. Och vi ser att det finns 12 kontakter, eller importerade rader är 12. Nya register, en uppdatering, nya associationer, det finns inga. Och sen vi kommer tillbaka i våra listor. Här. Och vi ser att den här är en statisk lista. Just nu vi har en statisk lista, så det är kontaktbaserat. Och den här det finns en storlek. Det kommer att bli flera här. Det kommer att bli 12 egentligen. Så nu när jag till exempel, det finns 12 här. Nu det har uppdaterat sig. I den här listan kommer absolut inte hända någonting. Eftersom den lista är statisk. Men jag vill ha en lista som uppdaterar sig. Så jag vill egentligen skapa en lista som är kundbaserad. Och sen, som till exempel kund. Förlåt, vi hade redan en kundbaserad. Det var den här. Så det fanns ingenting här. Så det enda som jag måste göra är att radera listan. Och sen vi kommer tillbaka. Och jag ska skapa en ny lista. Okej. Okay. Kontakt. Baserat. Aktiv lista. Här det behöver ingen beskrivning. Vi behåller här aktiv lista. Super. Och vi ska egentligen lägga här, jag vill ha en lista som är kontaktegenskaper, utifrån kontaktegenskaper. Och vilka kontaktegenskap vill jag ha egentligen? Det skulle vara lite mer rimligt om till exempel jag hade från olika länder. Men det finns inte direkt nu. Det enda förnamn. Okej, okay, jag skriver namn här. Okej, okay, förnamn. Och så här är en liten regel. Som till exempel, om jag skulle skapa en lista som våras målgrupp är bara
dessa kontakter som bor i USA. Så jag måste ha den här egenskap som visar placering eller stan eller land. Okej, okay. Men eftersom den här listan är en enkel lista, så jag kommer att säga, okej, okay, är lika med någon av A. Vi får se. Om det finns någon verde, bara dessa kontakter som börjar med A. Som har fortnamn som börjar med A. Det finns inga. Okej, okay, som börjar med C. Okej, okay, som innehåller något av. Okej, okay, här jag har till exempel Carter, Jacobs Carter eller Alice Anderson. Det här innehåller sig och därför det har kommit. Så ni ser punkten i den här sättet att skapa listor. Så vi måste hitta, det måste finnas alltid ett mål för att skapa en lista. Och den som jag brukar göra, som jag har sagt redan, det är att till exempel när jag vill gruppera dessa kontakter som är i olika stage i min kundresa. Så på det här sättet, så jag gör en pipeline som ska flytta rent automatiskt dessa kontakter från stage till en annan stage. Så när de blir SQL leads, så det kan finnas en bevakning av säljteamet. Så på det här sättet vi förlorar inte den utfolning och vi håller mer uppmärksamhet när de har närmat sig till den punkten vi vill egentligen kontakta dem. Så jag kan skapa bara spara listan, och säga den C. Och då sparar jag listan. Och det finns bara två kontakter. Jag kan börja så här. Så jag klickar igen. Och vi ser att vi har en kontaktbaserad aktiv lista med två kontakter. Och sen den här listan kommer alltid att uppdatera sig utifrån den här rekryteringen som jag har skapat själva listan. Till exempel om den här innehåller en bokstav C. Så det kan vara om de bor i Stockholm till exempel. Så typer av filter man brukar använda när det gäller aktiv listor. Och när det blir en sån statisk lista, det är för att samla in alla kontakter på en enda plats. Okej? Okay? Så nu vi har redan gått igenom kontakter, företag och listor. Aktivitetsflöde, det är egentligen alla aktiviteter som handlar om våra kontakter eller företag eller dessa objekt som finns i våra databas. Så vi kan filtrera här och se de sista aktiviteter som är på gång. Så antingen alla aktiviteter är postöppnas och så vidare. Och sen vi har samtal. Samtal, det är någonting som man kan bara använda när man har en betalt paket. Och här man kopplar in en leverantör för att kunna göra alla samtal från plattformen. Vilket är någonting som är superbra, är att allt samlas i samma plattformen. Så till exempel, om vi har gjort en samtal, våra säljteamet har ringt en kontakt, en sån potentiell kund, hot lead. Och vi har pratat, den personen har sagt någonting, jag har sagt någonting, eller de har sagt någonting till våras potential kund. Och sen, själva plattformen gör en automatisk transkription, det vill säga att allt blir skriftligt. Och då får jag all info gällande den här kontakten och samtalet i min profil av den här kontakten. Antingen kontakt eller företag. På den här sättet vi kan ha alltid koll för allt som har hänt med våra potentiella kunder eller kunder. Och vi kan verkligen undvika de största misstag. Det är att kanske förlora möjlighet att sälja någonting eftersom vi har absolut ingen aning av vem av våra potentiella kunder att redo för att köpa någonting från oss. Eller tvärtom.
Don Argel kallar, så de behöver mer information och egentligen de är inte redo för att bli kontaktad från våra säljteam. Så det är någonting som därför det finns alla de möjligheterna och varför Hotspot har tänkt på det här sättet. Liksom. Så den första delen är klart. Kontakter, företag, samtal, aktivitet, flödet och listor. Såklart, har ni några frågor, ni vet var ni kan hitta mig. Ni kan hitta mig antingen genom min LinkedIn eller hotspotexpert.se. Eller ni kan också kontakta mig genom magnoforingexpert.se. Ni har alltid direktnummer från mig. Men i så fall så jag kommer alltid att befinna där om ni har några frågor. Jag kommer att också leda in en till, några till marknads masterclass i Bogotá 10. Och det kommer att vara precis samma som sist. Det kommer att finnas möjligheten att ansluta sig om man kan inte komma på plats. Så utan att säga mycket mer. Vi ses i nästa video där vi kommer att gå igenom konversationer. Så tack och vi ses.